voodoo är en väldigt effektivt sätt att lösa problem. Jag har försökt att avstå, men jag är beroende. För det första så har jag använt säkerhetsnålar. Jag kopplar armen till benet. Sen binder jag dockan för att se till att individen inte gör någonting som inte gynnar mig. Och sen har jag satt fast koppel, och under ritualen så sa jag till dockan att du gör som jag säger nu till dig. Gör så och så. Och så blev det så. En voodoo-docka, ett verktyg för att styra offret. Precis som man använder en ratt för att styra en bil. Till exempel en chef, han manipulerar ju sina medarbetare jämt. Ja, det är samma sak här. Manipulera, du gör som jag vill. Man kan säga att det är i kvinnans natur att manipulera runt för att dra till sig fördelarna och bra möjligheter. Och här har jag fångat in en människa som går på nerverna. Bara fångat in i ett nät så att jag har koll på personen hela tiden. Det vilar ett stort ansvar på Bonnie när hon ska hjälpa kvinnan. Innan ritualerna kan genomföras måste två nya voodoo-dockor skapas. Ena dockan ska representera min väninna. Och den andra dockan ska representera hennes man. Om nu någon behandlar mig illa, då kan jag tänka mig att hälla vinägern på dockan i det här området. Och då blir det diarré. Så länge jag behandlas illa så blir det diarré hela tiden. Även privat så känner sig Bonnie trygg med sin magi, då hon har användning för den också i sitt eget liv. Jag känner fördelarna med att vara en häxa. För att då vet man att så fort det uppstår ett problem, då behöver man inte en man vid sin sida. Man kan gå till sin ritualcirkel, utföra magi.